Alexander Benson, nu har det gått ett par veckor och ni har både tränat och spelat tre matcher. Hur har den första tiden varit för dig? Nej, väldigt roligt. Det har känts bra. Kommit in i laget väldigt snabbt och det var väldigt enkelt. Så det är ett gott gäng med goda killar och bra ledarstab och folk runt omkring. Så det gick snabbt på den vägen. Och sen träningsmässigt och matchmässigt så har det känts bra. Det är ny tränare och vi har jobbat på grunderna och det har suttit helt okej de mesta tiden av matcherna. Men vi kommer jobba vidare på det så kommer det bli ännu bättre. Du har ju många år i HBK bakom dig och det sättet som vi vill spela fotboll här nu och det som Andres Oskar drillar er i. Är det stor skillnad mot vad du har spelat tidigare? Ja, det är ju en viss skillnad än vad det var i Halmstad. Då var det lite mer rakare fotboll emellanåt och det är inte riktigt det de vill ha här. Så man får anpassa sig lite. Det är nytt men man kommer in i det mer och mer och det är... Så länge ja, vi vet vad vi ska göra så är det ganska enkelt egentligen. Och känns som att det är en tydlighet i vad vi ska göra? Det tycker jag. Han har varit tydlig och noga med allting hur han vill ha det. Och vi jobbar på det varje träning så det blir bra. Hur känns faciliteterna sånt runt omkring? Nu är vi på Odensberg och vintertid så tränar ni nere på Jordbrovallen. Hur funkar det? Nej, men just här uppe på Odensberg, jättemysigt och jättebra liksom. Jag var här första gången när jag skrev mitt kontrakt, Jonas tog med mig hit och blev liksom tyckte att fan, det här, så här ska man ha, liksom sitta och ta en kaffe med grabbarna och sitta och käka sin mat ibland här och hänga med grabbarna här liksom. Det blir ju lite annat i det, så det är, jag gillar det och det är väldigt kul. Sen Jordbrovallen, det är som vanligt man får åka lite bit i, hitta kontraktsplanerna, men så var det Halmstad också, så den biten är van vid. Och framåt då, om vi kikar här, så kommer det tävlingsmatcher med BK Häcken borta som inledning i Svenska Cupen. Hur viktigt är det att få lira lite tävlingsmatch innan serien? Nej, men de matcherna är alltid viktiga och få känna på det redan direkt. Sen kommer det bli en tuff match mot Häcken, det vet alla. Men vi ska gå ut och göra vårt absolut bästa och sen får vi se vilket resultat det blir. Men gör vi allt vi kan och då får vi vara nöjda med det i alla fall. Ska bli kul att följa dig och igen välkommen till Jönköping. Tack så mycket.